Stig, du gjorde ju någonting väldigt intressant under hösten och som många skulle önska få göra. Du reste till inspelningsstudion hos Bill och Gloria Gaither där i Alexandria i Indiana och spelade in din nya skiva. Det måste ha varit ganska intressant. Ja, det var en mycket speciell känsla, och sedan just i den här studion, Studio A, som är väl den trevligaste av de här tre olika studion som de har. Det är bland annat som Bill Gaither brukar göra den här The Best Of, exempelvis Best Of Isaac, Best Of Ivan Parker och så vidare. Han har de här intervjuprogrammen, och han har även gjort en del inspelningar med gruppen där också. Där gjorde du inspelningen, och producent för din skiva var också en känd person i Gaither-sfären. Ja, nej, det var ju Woody Wright som jag har kommit väldigt nära och fått en väldigt bra och fin kontakt med. Enkel, bra kille, kunnig och mycket lätt att jobba med. Vi jobbade ju tillsammans med, i studion i 2 dagar och gjorde den här CD:n. Du har en mängd både kända och okända sånger på din skiva. Är det någon särskild utav dem som du tänker på som du skulle vilja rekommendera? Berätta något av någon av de här låtarna som du skulle vilja rekommendera. Ja, det är ett par sånger som jag kanske känner lite extra för. Titellåten på skivan, God Gave the Song, jag tycker den känns så bra för mig på något sätt, för att det är, för mig känns det som att Gud gav mig sången, Gud gav mig musiken, och den vill jag förmedla vidare. Så jag tyckte den var en bra titellåt att få börja med. Och sedan så har jag alltid tyckt om den här sången som Janet Paschal sjöng, Born Again, från DVD:n So Glad med Janet Paschal. Och den tycker jag är jättefin också, samtidigt som jag också vill sjunga och spela sång nummer 3 på skivan för er, och det är Look For Me. Den handlar om när vi kommer upp till himlen, så kommer vi känna igen, vi kommer att bli igenkända den ena efter den andra och så vidare. Jag tycker det är så fin ton i den sången. Och problemet är ju att det är så många sånger som är så bra i det här urvalet, så det finns mer att peka på, men det är 3 favoriter från mig. Your entrance to that city, of jasper walls and bright golden avenues, as you behold all its beauty and its splendor, there's just one request I make of you. Story.
Stig, du har ju varit en sångare och musiker i hela ditt liv. Från tidig ungdom. Du var med i ett av de mycket uppmärksammade sånggrupperna som började sjunga kristna sånger på folkparkerna någon gång på 60-talet. Christians. Och sen har du funnits med i olika sammanhang ända fram till nu. När du går i pension så går du inte i pension sång- och musikmässigt. Berätta lite om din långa musikkarriär och vad det är som har gjort att den har tagit ny fart så här. Ja, den så kallade karriären började ju redan när jag var 9 år gammal, alltså 58 år sedan när jag började spela i hornmusiken i Philadelphia Örebro, och sedan så blev jag tänd av den här kristna sången och musiken och av enkelheten och av det här att alla får vara med också. Jag tycker om den inställningen att alla ska få vara med och sjunga och spela, och det var jag en av de som fick förmånen att vara med och sjunga och spela. Sen gav det ena det andra, jag fick vara med i sammanhang som jag kanske inte var riktigt kvalificerad för, men när man var frimodig och vänliga ledare så släppte fram en, och sen hade jag en kanske lite vacker ton när jag spelade. Jag kallades för Philadelphia svar på Arne Lambert på den tiden, va? Och liksom kan man verka och fungera som solist så får man helt plötsligt många tillfällen. Och ja, sen blev det med stämsång, det blev Christians som jag var med i många år, och det var ju fantastiskt lärorikt. Och sen kom jag ner till Vittsjö i Skåne via Södertälje och Norrköping och sådär, var med i några profana sammanhang, och där fick jag också sjunga och spela kristna sånger. Och sen upptäckte vi det här med homecoming nu på de här sista åren, och helt plötsligt så väcktes den här världen till liv, sång- och musikvärlden till liv igen. Helt plötsligt så fanns den där i en väldig mängd, och då tände man ju på alla cylindrarna, och så skaffar man personliga relationer med både svenska och amerikanska artister, och helt plötsligt så stod man där en dag i Gated Studio och fick spela in en egen skiva i den här legendariska studion som första svensk. Det var fantastiskt. Stig, du har ju varit med både i Bill Gaithers festivaler i Alexandria och på några andra ställen, och i ytterligare en festival i Tampa, Florida, där du har varit musiker och sångare. Ja. Det måste vara ganska intressant att få komma in i de sammanhangen. Jo, det är ju väldigt intressant och inspirerande och roligt att få också känna av den här uppskattningen som man får av andra artister och av den amerikanska publiken. För amerikanerna, de är faktiskt väldigt speciella. Vi upptäckte det när vi var i Florida i våras, och jag menar, folk kom fram fortfarande efter ett par dagar efter spelningen och tackade när man satt på någon restaurang eller någonting sånt där. Och väldigt inspirerande och roligt. Och om det är så att jag håller mig på benen igen, så kommer jag att upprepa den spelningen i mitten på februari sedan. Och jag ska tillbaka dit om det blir som jag har tänkt. Du är ju en mycket duktig musiker och sångare.
Sen anmälde du ditt intresse att kunna vara med på ett väldigt trevligt sätt. Så att du är ju inte en blyg svensk som går och ställer dig i ett hörn, utan du finns ju... Nej, jag vill inte direkt känd för det, va? Och nej, men man får vara väldigt försiktig att man inte trampar på andra. Det ska man aldrig göra. Men så samtidigt så behöver man inte skämmas för att tala om vad man kan. För att man kan ju få vara till välsignelse med den gåva som man har själv. Och vet inte andra om det, hur ska man då få en chans att kunna framföra sången och musiken som man går och bär på då? Så att jag tycker det är helt okej att göra det. Hur har du kunnat bevara din fantastiska ton på blåsinstrumentet? Den är alldeles unik. Ja, jag har en speciell ton. Sen finns det ju andra som är lika duktiga på sitt sätt. Jag vill försöka spela på ett sätt så att texten går fram, har jag alltid sagt. Och det kanske låter lite töntigt, men det ligger faktiskt något i det, och jag menar det också, att jag vill få fram innehållet i sångerna och försöka nyansera så mycket som möjligt och låta inspirera där inspirationen ska flöda fram och så vidare, och hitta på lite kul grejer där det kan vara lämpligt och så vidare, och det är precis så som amerikanerna gör, och det tycker jag är väldigt kul, så därför passar den här sången och musiken mig väldigt bra faktiskt. Om vi skulle spela någon särskild sång från din skiva och försöka sjunga med, vilken skulle du då välja? Bara för att visa den bredden som jag tycker om. Jag tycker om allting från storbandsjazz till strängmusiksång, kan jag säga. Och därför så tro på Jesus. Vilken underbar trygghet jag nu har. Den heter Tro på Jesus i alla fall, och det är en gammal känd strängmusiksång. Den, om ni inte vill naturligtvis sjunga O store Gud. Tack så mycket, och hoppas att ni får glädje av skivan också. Tack Stig. Det är bra, tack själv. Hej. Hej då. Vilken underbar trygghet jag nu har, innesluten helt i Jesu nåd. Vilket bönesvar, leva alla dagar, innesluten helt i Jesu nåd. Tro på Jesus, han som ditt bästa vill och vet. Tro på Jesus, han bevarar dig i evighet. Ljus min framtid är när jag lever här, innesluten helt i Jesu nåd. Himmelsk fröjd beskär Gud åt den som är innesluten helt i Jesu nåd. Tro på Jesus, han som ditt bästa vill och vet. Tro på Jesus, han bevarar dig i evighet.